Vad är värdet av robotisering och hur räknar vi hem investeringen? Jag heter Gunnar Bolmsjö, professor emeritus vid Linnéuniversitetet. Och det här föredraget hölls vid konferensen Robotbaserad automation som arrangerades av Svira, Svenska robotföreningen, som är en branschorganisation för företag som tillverkar eller levererar robotsystem väsentligen eller väldigt stora användare. Konferensen var 13-14 september 2023. Lite kort om mig själv. Jag började ju ganska tidigt, jag är ju pensionär som jag sa, så att det här går tillbaka till 80-talet. Då började jag intressera mig för robotar. Och vid den tiden så började jag med offline-programmering, sensorik, sensorer, tillverkningsprocesser som gas metal arc welding, slipning och galning. Och det är lite grann faktiskt intressant att man kan se samma typ av så att säga, forskning eller utveckling idag också. Men naturligtvis det är ju på helt olika premisser och i sammanhang, för att offline-programmering på den tiden var mer rudimentär och enklare till sin karaktär än vad det kan vara idag. Och sensorerna lika så. Det var ju till och med problem att integrera vilken sensor som helst egentligen om det inte var enkla binära sensorer. Och om vi då talar om bågsfästning och slipning, galning, det var ju någonting man började med ganska tidigt och man fick utveckla det från grunden med olika verktyg och så vidare. Sen höll jag på med en del utvecklingsprojekt inom hälsorobotik på olika sätt och medverkat i 10-tal EU-projekt inom robotik. Arbetat vid olika lärosäten som Lunds universitet, LTH, alltså Högskolan Väst i Trollhättan och Linnéuniversitetet i Växjö. Jag tycker det är intressant att åka runt lite grann och träffa olika forskare och människor vid både företag och på lärosäten och få nya intryck och dela med sig vad man kan. Och numera alltså pensionär, ägnar sista året åt att skriva en bok, Industrial Robotics Technology, som finns genom studentlitteratur på online bokhandlar som Adlibris och Bokus och kanske en del andra. Det går att hitta den i alla fall. Och om man undrar, den har precis kommit ut men jag har redan initierat en uppgradering vid nästa tryckning som sker om något år eller två. Det får vi se. Okej. Så man kan ju undra då, vad är värdet av industriella robotar? Jag var ju tvungen att kolla med den här chatbotten med AI-funktion. Och jag fick ju de svar man förväntar sig. Alltså egentligen så är det ganska generellt och den ger ju ett svar när den söker av internet och Wikipedia förmodligen allra mest. Och ta upp sådana saker som ökar produktivitet, inga raster, ökat output, ökar kvalitet, samma utförande varje gång, mindre fel eller defekter, kostnadsbesparingar genom, vilket kan vara väldigt många olika faktorer beroende på vad det är man håller på med. Flexibilitet, där robotar kan användas för många olika typer av jobb. Säkerhet, arbetsmiljö naturligtvis och att den kan användas dygnet runt. Och data collection, med hjälp av sensorer och data analytics så kan man tillämpa till exempel in-process quality control, vilket i och för sig inte nämndes, men i alla fall. Och man får en konkurrenskraftig tillverkning kort och slut. Och det är ju lite grann det jag ska tala om faktiskt. Sen får man säga att de här chatbotarna, de ger ju det enkla svaret för självklarhet egentligen, men har svårt att gå in i detaljer. För det är ju i detaljerna som man hittar det speciella. Okej. Så det självklara och enkla. Ja, det är ju när vi har stabila tillverkningsförhållanden, tillverkningsvolym som matchar en eller flera robotar. Och vi har operationer och uppgifter som matchas av robotars specifikationer. Och vi tillverkar en eller tvåtal produkter eller tillverkningsprocesser, om man säger så, för produkter med enkel och snabb omställning mellan dessa. Och vi har låga krav på styrning eller komplexa sensorer.
Och vi har en volym i tillverkningen som medger tvåskift eller mer. Ja, då är ju som regel automation med robot det självklara valet. Om det inte finns andra skäl som säger emot detta, vad det nu kan vara för någonting. Men man undrar, är det inte redan automatiserat så borde det vara det i princip. Men om vi hamnar där i alla fall, då är det ju, det kan ju upplevas som en djungel nästan. Det vill säga, det kommer upp massa frågeställningar, men med vad och hur ska vi arbeta? Och hur vet jag att jag gör rätt? Det finns ju en mängd olika så att säga utrustningar inom robotik. Och hur man kan också sätta ihop dem på olika sätt och använda dem på olika sätt. Hur vet jag att jag gör rätt och hur påverkar det mig? Och vad är den bästa lösningen? Och här är ett problem egentligen, för att vad som är bäst, ja, vad är bäst för mig? Alltså det är ju lite grann om man tittar på, man ska köpa bästa bilen, är det en Ferrari eller är det en billigare bil, Volkswagen Polo eller vad är det för någonting? Ska jag ta mig från A till B på enklaste sätt eller ska den alltid fungera? Så att det är ju väldigt beroende på. Så det gäller så att säga att kunna identifiera och prioritera sina behov och skapa sin egen kunskap inom området och utforska vad som finns och utifrån detta då ge lite idéer på hur skulle detta kunna ske. Och när man vet så mycket, då kan man vara öppen för andras lösningar. Och man kan också komma i dialog med det andra. Ställa frågor och få så att säga vettiga svar tillbaka och även ha en dialog med systemintegratörer som är de företag som då förväntas kunna leverera system till mitt företag. Sen kanske någon säger, varför ska jag ha en dialog med tänkta leverantörer? De kanske bara kommer med förslag som jag inte vill ha för någonting. Nej, jag skulle säga som regel så är det inte så, för att i den här typen av bransch så levererar man utrustningar som kommer leva under många, många år. Kanske 10-15 år. Men byggas om under resans gång. Det vill säga att man har en långvarig relation mellan mitt företag och den som levererat utrustningen. För uppgraderingar, för service, för omkonfigurering efter vad som behövs. Så att det är ju väldigt osannolikt att det skulle kunna vara på det sättet. Eller skulle kunna uppfattas så. Utan en dialog, referensanläggningar är väldigt bra start. Men man måste själv veta någonting om vad är mina behov, vad är mina prioriteringar. När man kommer till investeringsbedömning och analys av en sådan, så skulle jag rekommendera att man från en finansiell utgångspunkt sätter upp en rambudget. Men koppla detta till vad är det för funktioner jag är ute efter? Vad är intressant att automatisera? Det är möjligt att det kan förändras under resans gång om man sätter upp ett automationsprojekt. Men på något sätt så bör man tidigt ändå identifiera att det är inom den här ramen som vi kommer att arbeta. Sen kan den förändras. Så är det ju. Och inom den ramen och inom detta gör rimliga antaganden om framtiden. För det är det som kommer också bestämma vad, alltså vilka funktioner är intressanta att få in i ett robotsystem. Som kan vara annorlunda det man kanske har tänkt sig från början. Eller man har redan idag någonting som ska automatiseras från en manuell situation. Ofta använda metoder som när man ser finansiellt på det, det är ju payback, det som talar om när investeringen är återbetald. Nuvärdesmetoden som tar hänsyn till värdet av intäkterna i framtiden baserat på kalkylränta. Internräntemetoden som då ger kalkylräntan enligt då nuvärdesmetoden. Det vill säga att om man sätter kalkylränta inom företaget att vi ska ha 10 eller 15 eller 20% kalkylränta eller vad det nu är
så kommer internräntemetoden istället tala om att under de här premisserna så kommer det att ge en kalkylränta på 12,8% till exempel, eller vad det nu är för någonting. Och en högre kalkylränta enligt den metoden är ju då bättre, kan man säga. Rent finansiellt i alla fall. Och sen har man då return on investment, alltså avkastning på investeringarna. De här metoderna, de är beskrivna i boken jag skrev lite noggrannare. Men om man tittar på en av dessa som är den enklaste också då, alltså payback, så är ju det i princip gällt då den totala investeringen dividerat med årlig återbetalning. Om man antar att återbetalningen är lika varje år. Och som ett exempel då, så är det ofta jämförs med en alternativ lösning justerat för kostnader. Och då, om man går tillbaka till förra seklet eller på sig och ännu tidigare, så var det ju inte ovanligt att man hade en tillverkning som var manuell, som då skulle robotiseras. Och den tidiga robotiseringen, det var ju ofta att man gjorde en mimik av, alltså mer eller mindre copy-paste av någonting som utfördes manuellt och utfördes sedan med robot. I princip. Och då kunde man ju ganska enkelt jämföra en robotisering med vad så att säga kostnaderna var för den manuella. Så att satte man in en robot och kunde ersätta en eller två människor, så såg man ju vad kostade de per år och vad kostade roboten då i investering. Så fick man justera för kostnader för viss operatörstid, viss programmering och underhåll och så vidare. Så fick man en återbetalning som kanske låg på, nu hittar jag på, va? Men det var väldigt vanligt att man låg mellan, eller under två år ska man säga, mellan 12 och 24 månader. Och lite grann beroende på, för att är detta den första robotiseringen som man gör i ett företag, ja, det tar det lite större kostnader. Man ska lära upp sig, man ska uppgradera sin personal och så vidare. Och till operatörer, till programmerare, till underhåll och detta. Men är det den andra eller tredje eller fjärde robotanläggningen, och man har några tidigare som är liknande, ja, då är det ju mycket, mycket enklare att investera i en robotanläggning, och då blir de här så att tilläggskostnaderna mycket, mycket lägre, och då ramlar man ner i återbetalningstider som ligger väsentligen under två år i väldigt många fall. Och då kan man argumentera för att i, jag skulle kalla för de anläggningarna som är lite enklare till sin natur, enklare den meningen att man kan bygga på erfarenhet hur man ska sätta samman dem från systemintegratörer som har erfarenhet av liknande system. Det finns ganska stor säkerhet hur de kommer fungera, och att man inte har oväntade fel. Och att den egna, så att säga, verksamheten också kan ta emot den och sätta igång den ganska effektivt. Då kommer vi in på de här återbetalningstiderna som ligger kanske kring 18 månader plus minus 6. Och man kan hävda att behovet att göra mer komplexa beräkningar som tar hänsyn till värdet av framtida värdet av pengar är begränsat i någon mening. Utan då kan det räcka med payback. Och däremot är det så att om man har en längre återbetalningsmetod eller återbetalningstid än två år, kanske tre, till och med fyra år, då kan man fundera på att då kanske det är mer strategiskt beslut som man tar. Varför ska jag göra denna investeringen än ett rent finansiellt? Och ett strategiskt beslut kan ju vara att företaget vill gå in i en ny metod att tillverka saker som ger säkrare kvalitet eller bättre leveranssäkerhet eller vad det nu kan vara för någonting, eller som är av värde, och sen kan dra nytta av detta i kommande investeringar. Så det finns olika skäl till detta än rent finansiella. Men jag nämnde detta med att man i payback ofta jämför med en annan lösning.
Och hur jämför man olika lösningar? Och så som det ser ut idag, idag, 2000-talet. Man kan tänka sig att man jämför med en manuell situation mot robotlösning eller robotvariant 1 mot robotvariant 2 till exempel. Och då kan man fråga sig, är det exakt samma eller olika uppgifter? Och hur justerar man för kostnader runt omkring? Och finns det kvalitativa värden som jämn kvalitet, in-process quality control, leveranssäkerhet? Alltså hur värderar man detta mellan två olika så att säga, lösningar? Om de är väldigt olika, de här värdena. Eller bedöms olika. Eller kan man kanske identifiera kostnaderna för olika operationer för de olika lösningarna som då kan jämföras istället. Det är ju lite så att har man en robotlösning eller olika robotlösningar så kanske man kan lägga in olika operationer i dessa beroende på hur den så att säga robotsystemet ser ut eller det manuella ser ut. Och då kan det skapa underlag för jämförelse. Och utifrån detta så kan man göra det egentligen hur komplext som helst. Men samtidigt skulle jag vilja hävda då att det finns gränser för hur långt man kan räkna innan man inser att jag kanske inte har koll på detta riktigt. Utan då är det bättre att prioritera på de nyckeltal som man själv har identifierat som är viktiga för företaget. Det ger en rätt inriktning i besluten. Och nyckeltal, man ser ofta KPI, Key Performance Indicators. Som pekar just på de prioriteringar som man ska göra. Som kan vara olika för ett företag i en verksamhet jämfört med ett annat företag. Så vad ett företag har gjort är inte säkert att jag ska göra likadant. Och tvärtom naturligtvis då. Va? Så att jag menar det kan vara väldigt olika för olika företag. Och det är ju det som är intressant i det här sammanhanget. Utan, det kan ofta vara väldigt unika lösningar beroende på att man har olika prioriteringar. Och i detta, vad som är viktigt, det är att söka information. Och det handlar väldigt mycket om när man gör investeringar. Att, ja, dels ska man ju veta vad man håller på med naturligtvis. Men man måste göra antaganden om framtiden. Vad tror vi är viktigt? Och framtiden är precis det, man antar någonting. Så att olika antaganden kan ge olika siffror med olika resultat. Finansiellt eller resultatmässigt eller vilka lösningar som man tänker sig kunna göra. Och det gäller då att identifiera sämsta, bästa, accepterat och möjliga utfall. Till exempel vilken kapacitet kommer jag kunna hantera och fortfarande få en acceptabel vinst eller verksamhet utifrån verksamheten så att säga. Och kanske identifiera hur detta område kan utvidgas eller smalnas av olika skäl. Jag kanske inte är intresserad av att det ska bli för flexibelt, vilket också innebär att det kanske blir väldigt komplext, utan jag kan tolerera att jag kör inte så stor volym, men jag får ett system som är lättare att underhålla, till exempel. Så det finns väldigt mycket parametrar i detta som är intressanta. Och jämförs med andra alternativ som manuell eller semiautomatisk tillverkning. Det kan vara kvalitet, kapacitet, tillverkningsprocesser som kan förändras över tiden. Skyddsfunktioner med arbetsmiljö, tillgång på personal och så vidare. Och så vidare. Och inklusive andra alternativa automationslösningar som kan komma upp om det blir aktuellt. Och sedan identifiera både kvantitativa och kvalitativa nyckeltal. Kvantitativa menar jag då med där man har siffror på allting. Jag ska tillverka så mycket. Jag ska uppnå den här typen av kvalitet. Men det kan finnas många kvalitativa nyckeltal också. Som man nämnt. Så vad är viktigt? Vad ska uppnås? Och varför att man ser vi? Många frågor kring detta. Och det kommer ju då till slut leda till någon automationsnivå som jag tycker att det här ska vi uppnå. Och kanske också någon viss inneboende flexibilitet i systemet som gör att det går att byggas om. Eller kan också vara så att man kan investera för framtida möjliga ombyggnad. Det vill säga att man konfigurerar ett system alltså så att det i framtiden kan byggas om. Inte idag men kanske om 2 år eller någonting. Så att lite grann så kan det vara. Och då har vi de här
fundamentala olika förutsättningar. Det ena är där allting ser självklart ut, den övre. Jag har initierat automationsprojekt baserat på uppfyllande av ett flertal nyckeltal och gå igenom den här processen. Och även om man har robotar, man kanske gjorde en installation för ett par år sedan, men det har hänt saker under resans gång, så det är ändå bra att göra en översikt över området. Man kanske kan uppgradera och göra det ännu bättre nu. Det finns många skäl till att gå igenom det ändå i lugn och ro och göra det rätt från början. Men finns det oklarheter, oklara förutsättningar vid tillverkning av nya varianter eller produkter, eller att man har operationer som principiellt är lämpliga att utföra robotar, men det finns osäkerheter. Vi vill ha tillverkningsvolym som är lika med 2 skift eller mer, men kräver fler olika operationer eller produkter för att fylla, så att säga, roboten. Och för detta kräver vi kanske en hög flexibilitet och eventuellt någon del som anpassar för kollaboration med operatör. Ja, men då kan man initiera ett automationsprojekt, men jag skulle säga baserat på strategiska överväganden och beslut. Det kan finnas anledningar att det är intressant för att man ser att ja, men i detta kommer vi säkert komma in i om något år eller 2, och detta projektet som vi identifierat är lämpligt att testa olika principer för. Men avsikten är då kanske att kunna få tillverkningen att fungera, men inte att det räknas hem på 1 eller 2 år, utan det kommer att ta lite längre tid och vi tjänar andra saker under resans gång. Och nästa gång vi gör det så går det så mycket bättre. Så det handlar väldigt mycket om prioritering och antaganden. Hur påverkar det mig? Vi har på vänster sidan behov och specifikationer på olika delar inom detta. Och på höger sidan vi har olika antaganden om framtiden som kan inkludera konkurrenssituation nationellt, globalt. Vi har marknader med produkter, produktvarianter. Det går upp och ner i tillverkning och försäljning. Vi har teknologi, hur produkter byggs i olika material. Material utvecklas också. Till olika tillväxtprocesser kan det leda till. Och sensorer och så vidare som ska användas kanske. Och vi har geopolitiska dimensioner som kan påverka precis allting egentligen. Som vi inte känner till idag. Och här kan man ju titta då hur ser det ut idag. Vad tror vi om 1 år? Vad tror vi om 3 år? Och det vi vill naturligtvis och vi vill tro, det är ju att vi kommer ju sälja som 17 här, va? Det blir en profit av detta under årens gång. Och då är det ju bara att sätta igång naturligtvis då. Va? Men är det realistiskt? Eller är det en önskan? Och här kan man väl säga att noggrannheten i det man ser idag, ja, den är ju väldigt hög om man har läst på sig läxan som säger. Men ju längre tiden går i årtal, 1, 2, 3, 4 år framåt i tiden, desto större onoggrannhet blir det i den här antaganden man har gjort. Och det blir lite grann som att gissa aktiekurser. Det kan ju bli helt tvärtom egentligen. Man vet ju ingenting naturligtvis då, va? Och det man kan säga alldeles säkert att det blir någonting annat. Och i detta så ligger ju då i att man konfigurerar och specificerar robotsystem som man använder i tillverkningen med en inneboende flexibilitet och möjlighet till omställning som kan hantera den typen av förändringar som man inte känner till, men man kan förutsäga inom det här området kan vi kanske hantera de här ändringarna som ändå kommer att ske. Vi kan bygga om systemet och använda på ett annat sätt. Vi har en hög elasticitet i att vi ändå får en vinst även om tillverkningen går ner, eller vi kan klara en leveranssäkerhet som nya kunder kanske tycker är bra, så att säga. Och vad som har hänt sista åren, ja, men det känner man ju till då. Vi hade ett fartyg som strandade i Suez som gjorde att mycket av, så att säga, varuförsörjningen kollapsade. Vi hade en pandemi, vi hade komponentbrist, regionala och globala konflikter eller krig och handelskrig, klimat och miljö. Alltså det är ju vad som helst kan hända. Och det stoppar ju inte. Men däremot vet vi ju inte vad som händer om
1, 3, 5, 10 år. Det kan hända mycket som helst. Eller inte, det vet vi inte. Så mycket handlar om flexibilitet och omställning. En robot kan göra många olika saker. Så varför inte utnyttja det? Om det är rimligt och värdeskapande. Man ska komma ihåg att man kan bygga in väldigt mycket i ett robotsystem. Men principen är att ju mer man bygger in, det finns ju en kostnadsmassa i detta också. Man ska bara bygga in sådant som man tycker verkar rimligt och värdeskapande under vissa antaganden. Och man vill också skapa förutsättningar för en enkel omställning med samma eller liknande tillverkningsprocess. Och ja eller nej, om omställning till annan tillverkning är omfattande, kräver nya utrustningar. Alltså, kommer vi in i att vi ska byta tillverkningsprocess till helt och hållet, då kan det börja bli svårt. Då börjar det komma in kostnader. Då är det liksom som att man bygger ett helt nytt system egentligen. Och sen ska man komma ihåg att en ökad flexibilitet ger ju som regel en ökad komplexitet i systemet. Så att det finns ju en gräns för allting egentligen. Och det är ju inget konstigt, så är det ju med allting. Och i detta ligger då funktioner som underhåll, programmering och operatörskompetens. Och här finns ju också en gräns för vad tycker jag att jag själv bör kunna hantera. Och sen finns det sånt som kanske sker mer sällan när jag tar in exempelvis konsulter eller har serviceavtal med en systemintegratör som hjälper till med service eller olika typer av så att säga insatser som kan behövas. Men det är ju inte rekommendabelt att man så att säga tar in den här typen av tjänster i den dagliga driften, utan man får göra en prioritering här. Hur mycket sköter jag själv, hur mycket tar jag in när så behövs. Och vägen framåt då? Ja, det är ju att skapa engagemang hos medarbetare. Se till att ha en uppdaterad kompetens och erfarenhet och strategi med prioriterade kvantitativa och kvalitativa nyckeltal. Alltså skillnaden här, kanske inte sa det, men de kvantitativa där jag kan sätta siffror på allting. De kvalitativa är ju sånt som inte enkelt man sätter siffror på. Det kan ju vara att man i specifikation säger att det ska vara enkel service eller enkelt underhåll eller snabb och effektiv programmering. Men det är inte alltid enkelt att sätta siffror på allting. Och då får man ju komma överens om detta, man får diskutera detta, man får ha med exempel helt enkelt, till exempel. Och se till att ha nationell global bevakning. Man kan vara med i olika nätverk inom industrin, institut, universitet och högskolor. Man kan bevaka och vara med på konferenser som denna till exempel, alldeles utmärkt, det finns andra också. Mässor som sker inom teknikområdet, leverantörer naturligtvis. Leverantörer, det är ju ofta, eller ofta, men alltså, det händer ju då att systemleverantörer har öppna dagar där de visar upp sin teknik. Eller att man bjuder in sig själv tillsammans med några andra företag kanske. Att vi vill veta mer om hur man använder bågsfästning på ett effektivt sätt. Och då kanske de har några system som ska levereras och kan visa upp detta. Eller ha referensanläggningar där de har levererat till. Alldeles utmärkt. Och naturligtvis, det händer saker i världen hela tiden som kan påverka precis allting. Och lite avslutande ord. Satsa på egen erfarenhet och kunskap. Det finns gränser naturligtvis, men egen erfarenhet och kunskap är guld värd. Och se till att ha en företagsgemensam strategi. Inte för mycket detaljer kanske, men man måste vara beredd på att kunna prioritera saker. Åt vilken riktning går vi? Och varför? Och kunna göra förändringar. Förändringar är det normala. Strategi kan förändras. Verkligheten förändras. Och våga testa. Man kan till och med säga att det kan vara värt att kunna köpa in ett system bara för att kunna testa kanske under ett halvårs tid innan det systemet sen används operativt, för man behöver kunna mer hos sin personal. Och med det så är den här lilla
föredraget avslutat. Tack för mig.